Äntligen dags. Nu drar det igång. Heja Sverige. Men du, se till att undvika onödiga muskelspänningar genom att sitta i en upprätt position med blicken vänd framåt. För att minimera risken att överbelasta armen kan du arbeta växelvis mellan vänster och höger hand när du sträcker dig efter livets goda. Och nu kan Sverige kontra! Lämna befintligt utgångsläge i ett lugnt tempo. Nilsson till Larsson. Larsson ligger ute på Svensson. Oh! Överraskande glädje kan medföra oönskad smärta. Hitta din naprapat på naprapater.se.